DGs försäljningslista i Norge bland annat, och tvåa blev det bara i Sverige, för han, den där gode gubben Björn Skifs envisas om att prenumerera på den första platsen. Och nu vill jag ju gärna att ni sjunger med, och kommer lite närmare så hör ni varandra mycket bättre. Nu blir det gråt i Inga Tora, och jag tackar så jättemycket för den här stunden, och ha en fortsatt härlig festival framöver. Dina steg har jag förlorat.